hej, kom så ska jag visa er någonting. Sebastian Gymnotanum, välkomna in. Kom. Titta här, jag har ju något fantastiskt att visa. Välkommen in här. Hos oss blir man alltid mött i receptionen av Mia bland annat. Hej Mia. Hej. Kom vidare, kom. Vi ska kolla på hela gymmet. Vi har badrum. Här är det barnpassning för dig som inte kommer ifrån och tränar enkelt på kvällarna. Kom, kolla här. Löpbana. Här kan man springa baklänges, man kan springa framlänges. Här har vi våran PT-zon. Här jobbar vi mycket med våra kunder. Hallå. Allt från personlig träning till träningsvägledning. Hej John! Tjena! Går det? Bra! Härligt! Kom, fortsätt! Vi ska vidare. Härligt! Våra bästa produkterna från Eleiko. Kom, vi ska upp i trappen. Är ni med? Vi ska upp i våran hylla som vi kallar den. Här har vi allt från cirkelträning. Isolang passar alla cirkelträning. Mia! Hej! Går det bra? Bra! Härligt jobbat! Fortsätt, vi kommer hit. Kom. Akta huvudet. Det har våran kardiopack. Allt från löpband till stavmaskiner till rotmaskiner. Här kan man träna sitt hjärta, puls, konditionen. Hej John! Hallå! Vad tränar du? Jag kör lite kardio. Härligt! Vi ökar lite fart där, eller hur? Kom, vi ska vidare. Mycket kvar att visa här. Löpbanan fortsätter hela vägen in till våra fantastiska spinningsal. Här har vi 31 cyklar. Oftast fullbokat. Hej Mia! Hej! Hur känns det? Bra! Härligt! Träder vi benen eller hjärtat? Hjärtat och ben. Bra, härligt! Här har vi våra fantastiska instruktörer som brukar sitta och peppa och heja på och vägleda. Vi ska vidare. Vårt eget koncept när det gäller lite mer pulsbaserad tung styrketräning, Active 360. Här kör vi om någon form av styrketräning. Hur kör du här, John? Jag kör burpees och chins. Härligt, det ser faktiskt ganska motiverande ut. Vi fortsätter, kom. Här har vi våra fantastiska stora gruppträningssal. Här kan man hyra badminton, här kan man hyra bordtennis. Magnera Salen och så har vi vår fantastiska instruktör Mia på scenen. Ella, hej! Hej! Hur är det? Var är Mia? Både i salen. Ute i gymmet i receptionen. Kom. Hej John, det ser tungt ut på scenen. Det är våra friluftsområde. Man kan träna lite tyngre här också. Man får också vägledning om man vill det. Inkluderat i medlemskapet. Kom. Så man kan börja träna tryggt eller fortsätta sin träning. Kolla här. Stretchrum. Här börjar vi kanske avsluta träningen lite grann. Varva ner. Efter man kanske har varit i maskinparken också. De bästa apparaterna på marknaden, Technogym. Här bjuder vi på kaffe. Här kan man slappna av. Hej. Slappna av. Ta en kaffe. Och bara sätta fötterna på bordet. Här är våra personliga tränare som håller till. Här blir du vägledd allt från kostrådgivning till massage till träning. Vi har också behandlingsavdelning. Så du kan få hjälp av våra naprapater. Kolla här. Kom. Vi säger varmt välkommen till Sveriges bästa gym. Ha det bra. Vi ses snart. Hej då. Skynda dig att komma!